Ungarna har blivit tysta, Tommy. De gråter i sömnen. Så hungriga är de. Ska de dö från mig, vad snäll. Ja, någon mat har vi inte, men du skulle kunna få lite pengar. Ta det här och ge dig iväg in till Kristianstad. Det här ska jag tacka er för till min sista dag.